Det är så jävla konstigt. Men det är ju sånt som händer. Det här är ju en V8. Är du dum eller? Varför är du så arg? Det är sånt som händer. Ja, men vad fan, ska vi putta hem bilen eller? En dunk. Man fyller på. Vi har ju för fan stått här i 20 minuter nu. Vad fan tar du fram mig nu för? För att du är så ilsken. Jag vill att dina tittare ska förstå att du brinner av. Nej, jag går här. Du jävla störd. Jag kommer köra över dig. Ja, gör det! Så slipper jag vara med dig! Ja, jag har det tungt med den här mannen.